Det är fredag och nu har jag Stefan Roos från Origo med mig igen. Det var länge sedan, Stefan. Väldigt kul att se dig igen. Tack, jättekul att vara tillbaka. Ska vi börja prata? Vi har ju väldigt intressanta case vi ska prata om, du och jag. Men jag tänkte att vi börjar titta lite grann på hur det har gått för er. Ni hade ju ett väldigt bra år 2020. Jag tror ni hade en avkastning på dryga 20%. Men det som intresserar mig lite grann är att ni säger att ni får den här avkastningen till väsentligt lägre marknadsrisk. Beskriv vad det betyder och lite grann hur ni kommer fram till det. Ja, men vi är ju i grunden stockpickers. Letar efter bra långsiktiga case, gärna 3-5 år. Och då gör vi ganska mycket hemläxa på de bolagen och ligger väldigt nära dem. Det är så vi försöker skapa avkastning, att kunna våra bolag. Det vi inte alls är lika bra på, och det kommer vi aldrig bli heller, det är ju oförutsedda händelser som har med mer med makrobilden att göra, räntan, råvaror, andra nyheter. Och det här har vi egentligen vetat om hela tiden, och jag har känt till det genom hela min karriär, att det är så jag vill jobba och det är så vi ska skapa avkastning. Och då är vår modell att ta risk, så att säga företagsrisk. För den kan vi på något sätt förhålla oss till genom att vara pålästa och ligga nära bolagen. Men att minimera den allmänna risken, börsrisken eller så kallad marknadsrisk. Och det vi gör är helt enkelt att vi kortar vissa sektorer, vissa bolag, blankar. Vi säljer terminer på index. Vi har också en liten annan profil kan jag tycka på våra bolag. Vi generellt kanske vill leta lite mer lågbeta bolag också som över tid inte har riktigt lika stora svängningar. Okay. Det här har över tid fungerat ganska bra för oss. Vi har ungefär halva marknadsrisken mot börsen. Ja. Vi ska se det när du presenterar dina case också, så ser man det ganska tydligt att det kanske inte är de mest volatila aktierna på börsen. Kan prata om det, men jag tänkte innan vi kommer dit, jag la upp en graf här på hur börsen har gått i år, och då tog jag in OMXS30, det vill säga stora bolag mot ett bredare index och även småbolagsindex, och den är ju väldigt talande för allt det man har pratat om senaste tiden med sektorrotation och så vidare. Hur tänker ni kring marknaden idag och var vi befinner oss lite grann? Jag är nog inte den första som också observerar hur otroligt tudelad aktiemarknaden har blivit. Så det är ju två världar, ungefär som det var 98-99. Där vi har gammelverkstad och banker och en del retail och annat värderas rimligt utifrån var räntan ligger. Och sen har vi ett avsnitt då med teknologi, vissa typer av ESG-aktier. Andra populära stories som värderas på från vårt synsätt helt orimliga nivåer. Okay. Så att, det är det bästa jag kan säga och beskriva börsen just nu. Och vad fokuserar ni på då i en sån här marknad just nu? Jag vet att du har... Vi är väldigt fokuserade på kassaflöden och på så att säga, rimlig värdering. Vi letar inte deep value för att trots allt så är ju räntorna låga. Vi är inne i en återhämtningsfas. Det sker väldigt mycket spännande inom hållbarhetsområdet framför allt. Så vi letar inte deep value utan tillväxt, men vi ser till att vi kan räkna hem de bolag vi investerar i. Och det är ganska mycket som går bort direkt nu som vi inte kan räkna hem. Ja, för jag menar, två grejer som ni fokuserar på, det är hållbarhet och teknologi. Och där misstänker jag att det är ganska svårt att hitta låga värderingar. Ja. Det är jättesvårt och det är väl det som har skapat den här bubblan inom vissa segment. Om vi tar hållbarhet så vi tycker väl man kan se det lite i tre delar egentligen. Det finns de här relativt nystartade bolagen som har någon innovation mot kanske solenergi eller mot vad det nu är, energieffektivitet. Och de kan ju tydligen då värderas hur högt som helst. De är inte i närheten av att tjäna pengar eller de har inget track record. De har inte ens någon egentlig påverkan på samhället ännu för det är nystartat. De har ju fått enorma värderingar och där hittar vi inga investeringar. Sen finns det ju de här gamla, lite mer traditionella ESG-bolagen som Tomra och Vestas och alla dem. De är ändå lönsamma och har bevisat att de har en bra affärsmodell. Men även de tycker vi är dyra generellt.
Sen finns det underleverantörer av olika slag, sådana som levererar in till ESG-bolagen. Och det är ju allt fler av verkstad och så som levererar mot vindkraft och mot energieffektiva lösningar. Och där har vi väl egentligen basen i vår fond. Okay. Och jag vet att en annan punkt som du tog upp, det var underinvesterade bolag. Hur definierar du det? Ja, det vi har noterat, vi har träffat mycket bolag, mestadels digitalt, under vintern här. Och det är inte så konstigt nu att vi är inne i ett ganska rejält vinstsving uppåt, för att många bolag var väldigt snabba att dra i handbromsen när pandemin bröt ut i våras. Man stoppade olika typer av kostnader som gick och dra ner, och man stoppade investeringsprogram. Det man hör lite nu, det är att de börjar prata om att vi måste ju liksom starta upp det här. Nu har efterfrågan börjat komma tillbaka under vintern. Men man har ju inte vågat dra igång sina planerade investeringar. De ligger fortfarande och väntar. Och många inom den så att säga gamla världen, de ligger efter på hållbarhetsområdet till exempel. Flera sektorer inom... Eller flera nischer inom verkstad, råvaror och så vidare. De har jättestora projekt framöver som jag tror kanske det är lätt att missa nu. Nu extrapolerar vi gärna att marginalerna är på väg uppåt här. Men det tror inte vi kommer ske så länge. Nej, för jag misstänker att om samhället, eller när samhället öppnar upp, om vi får den här ökade investeringstakten och dessutom mer rörelse, du vet, tjänsteresor och hela den här biten, att svårt att se att marginalerna ska fortsätta upp. Är inte det en risk i värderingarna på börsen? Ja, jag tror det. Vissa kommer ju såklart gynnas av ökade investeringar, för de levererar investeringsvaror. Men för många så kommer ju marginalerna att pika här. Ja. Och då faller man tillbaka det här. Det gäller att vara väldigt noggrann i aktievalet när liksom återhämtningsfasen börjar bli diskonterad, och det är upp till varje bolag. Stefan, jag tänkte att vi ska titta på tre långa case och ett kort case. Och vi börjar i Norge, Grieg Seafood, som är... Aktien har inte gått speciellt bra. 2020 var av naturliga skäl väldigt tufft för dem. Pandemin slog hårt, laxpriserna var ner. Vad är caset där nu? Är det liksom hopp om att vaccinet ska öppna upp och vi kan börja gå på restaurang och så vidare och få fart på laxverksamheten? Eller hur ser ni på det? Ja, det är en del... Ja, men du beskrev det bra, om jag backar lite. Förra året så drabbades de ju egentligen av allt dåligt. Ja. De hade problem med sin egen verksamhet. Alltså, de lyckades inte få upp så många laxar ur havet som det var tänkt. De hade biologiska problem med algblomning och annat. De hade också väldigt stora kostnadsproblem i den här brittiska verksamheten. Och sen dessutom då så kom covid-19 och liksom dämpade hela logistiken, och allting blev svårt för dem. Nu tror vi på en återhämtning, så att marknadsförutsättningarna är ju annorlunda om vi ser ju kommande två åren. Och det hör vi från flera bolag i sektorn. Movi hade en kapitalmarknadsdag häromdagen och flaggade också för att det är ganska stabil efterfrågeprognos man har nu. Men grundläggande är att hela världen äter mera lax. Den finns kvar fortfarande. Den tog lite halt förra, men det kommer tillbaka. Så att efterfrågan kommer vara större än utbudet. Sen har dessutom då Grieg inlett en ganska stor omstrukturering där man fokuserar på Norge och Kanada. Och man bygger ut Kanada. Kanada förser ju den amerikanska marknaden med lax. Och från Norge så förser man Europa. Så att, och då, jag tror att man kommer sälja den här brittiska verksamheten som fortfarande finns kvar men som är till salu. Jag tror det kommer ske kanske inom det första halvåret här någon gång. Okay. Och ni kallar det för en värdeaktie? Ja, den är på normaliserade vinstnivåer så handlas det här kanske på P/10. Och de har växt under de senaste 10 åren, ganska bra tillväxttakt, men med ett rejält hack i kurvan då förra året. Vi tror de återgår till tillväxtspåret, och då är det ganska attraktiv tillväxt för det priset. Okay. Vi går över till Sverige och ett bolag som jag i alla fall historiskt kännetecknar som borde vara ett ganska stabilt bolag, Core, som också
aktien klarade sig ganska bra förra året. Den har fått en smäll i år. Jag tror det har att göra med att man blev av med ett större kontrakt. Jag vet inte riktigt hur viktigt det slår. Är det ett missförstått bolag efter? För den har inte riktigt hämtats efter den smällen. Nej, men jag tror verkligen det faller in i den gruppen missförstådda bolag. När pandemin bröt ut så rasar ju den här aktien enormt mycket. Jag tror man är drygt 50%. Alla trodde liksom att nu stänger man ner överallt och då blir det inga städuppdrag kvar. Det blir ingen catering, det blir ingenting. Men historien snarare visar ju att Core är ett väldigt stabilt bolag. Och sen har ju rapporterna kommit då under hösten och vintern och det har ju visat att det är väldigt stabilt. Till och med så vissa typer av städtjänster och har ju ökat efter pandemin med nya krav på att hålla rent och så. Så att kassaflödet har varit urstarkt hela tiden. Det hände en sak förra året som var lite trist tycker vi. VD:n slutade. Han blev lockad av private equity-industrin, fick ett erbjudande. Och sen så det andra som du tog upp, att de förlorade det här stora Equinor-kontraktet i Norge. Och det är klart att det är negativt att tappa en stor kund. De håller tydligen på att förhandla och det kan ju sluta med att de får tillbaka den här kunden. Det vet jag ingenting om, men underliggande har verksamheten rullat på bra. Värderas otroligt lågt, också omkring P10 om vi ska ta ett enkelt mått. Stark balansräkning. Den nya ledningen pratar mer och mer om det här som en compounder. Det här är ett tillväxt med så stabilt kassaflöde och så stark marknadsposition. Nu gäller det liksom att växa det här. Och man gjorde nyligen ett förvärv, tydligt förvärv som ger bidrag till vinst per aktie direkt. Och de pratar om att det här är modellen framåt. Så det här kan bli ett bolag som läggs in i den här gruppen compounders med AdTech och Lagerkrans och Indutrade och så vidare om några år när de har bevisat den här modellen. Och en ganska bra yield om inte jag är helt ute och cyklar också. Absolut, jättebra yield. Jag tror det har väl en direktavkastning på runt 6-7% just nu. Så att Core och Grieg, två aktier och bolag som har mer eller mindre påverkats av pandemin och borde därmed också gynnas av att vaccinet rullar ut. Det tredje långcaset kan man väl säga, det är inte ett motsatt förhållande, men det här är en aktie som har, och ett bolag som verkligen har gynnats av pandemin, och det är finska Musti som bland annat äger Arkensova och riktas mot djurmarknaden. Den har ju gått ofattbart bra. Vad är det som ska driva den vidare post-pandemi? Ja, nej, men det är ett helt annat case. Det är ett genuint tillväxtbolag. Och ska betraktas som det långsiktigt, för den här trenden med att vi är allt mer intresserade och vill ha våra husdjur, den började ju långt innan pandemin. Och internationellt talar man ju jättemycket om pet parenting. Ja. Det vill säga att vi behandlar våra husdjur ungefär som vi behandlar resten av familjen eller våra barn. Så att vi lägger helt enkelt mer pengar på leksaker, på bättre premiumfoder, på alla möjliga saker som har försäkringar, allt. Så att, och det här är ju bra business såklart för en sån som Musti, som lanserat flera egna varumärken inom olika nischer till husdjuren. Och så kom pandemin då ökade det här intresset exponentiellt, och vi ser det på valpregistreringarna som jag vet inte hur det blev för helåret, men de är uppe någonstans 30% förra året. Och Musti är så pass starka i Norden, de har tagit en väldigt stor, om man ser deras lojalitetsprogram, så när folk köper en valp så är det ungefär 50% av alla som har gjort det som också har registrerat sig i Mustis lojalitetsprogram, så de verkar ta ganska rejält med marknadsandelar i samtliga nordiska länder. De finns inte i Danmark, men de övriga. Men, om jag tittar på siffran, jag rättar mig om jag är fel, men jag tror att de hade en like-for-like tillväxt på 13% i senaste kvartalet någonstans där. Och frågan är vad som då igen händer efter den här pandemin, för att fler har fått husdjur, absolut, men vi kommer liksom aldrig vara 100% som kommer ha husdjursmarknad, utan om jag är lite elak, är inte det här lite grann liksom ICA Axe Food för djur? Med liksom en väldigt stabil underliggande business, men på sikt ska det inte vara så jättehög tillväxt. Var är det man skapar värde
efter den här boomen som vi har sett? Ja, nej, men på ett sätt så jag tror de tittar ganska mycket på ICA till exempel och vill vara liksom ICA för husdjursägarna. Ja. Men du har ju hela online-biten. Den driver på och det gör ju att de som är starka online, förut så kunde du ju ändå som djurägare handla lite här och där, men skapar du en modell där du prenumererar till exempel på djurfoder, du får din hundmat en gång i månad levererad till dörren, så tar ju de ett starkare grepp om den marknaden. Så det jag tror det är ökade marknadsandelar. Dessutom är det så att den här boomen nu då med valpregistreringar och annat, de valparna försvinner ju inte när återhämtningen kommer nu, utan du har ju hunden i 10 år eller vad det är i genomsnitt. Och det här kommer ju ge liksom cashflow under lång tid. Och när jag tittar på siffrorna så känns det som att det är fortfarande relativt sett, online är ju absolut inte den största delen, utan jag tror det var 20% av någon sån här försäljning. Jag ser ju bara på mig själv, jag går ju aldrig in i en djurbutik längre. Jag köper ju allting på nätet. Oerhört praktiskt. Nej, men den kommer ju fortsätta öka. Så får vi se om det blir samma typ av mönster som i övrig handel. Eller, jag tror att den här sektorn ligger lite efter på online totalt. Ja. Men det kanske också, nej, vi får se det. Men den kommer i alla fall fortsätta öka. Sen så, de har ju ganska konservativa mål tycker vi då. Den här Musti Group, och vi förväntar oss nya finansiella mål vilken dag eller vilken månad som helst här under första halvåret. Och det är mycket, det är inte alls osannolikt att de tar den här modellen vidare ut i Europa. De har bevisat nu, liksom Finland blev en succé, Sverige blev en succé, Norge ser riktigt bra ut. Jag tror inte de stannar här. De tar så mycket marknadsandelar och ligger liksom före konkurrenterna. Så att vi räknar med höjda finansiella mål och kanske en ny marknad också. Ja, exakt. Vi avslutar med ett kort case och det är finska Nokian Tyres. Aktien har gått ganska bra. Igen, corona har ju belastat såväl omsättning som resultatet mycket under 2020. Men i rapporten så säger man nu att man förväntar sig en signifikant förbättring det här året. Och vi vet att fordonsmarknaden ser liksom bättre ut. Varför ska man inte äga den här aktien, är en trend som ser faktiskt ganska bra ut för resten av året? Ja, nej, men trenden mycket, mycket talar för den här typen av bolag, och bolagsledningen har varit väldigt optimistisk. Samtidigt så är ju liksom, vi måste tänka på vad är diskonterat. Det här aktien har gått jättebra. Det är lite av en darling på finansmarknaden inom den här nischen. De värderas ungefär 50-60% över liknande bolag. Det vi har sett också, de är väldigt känsliga för ryska förhållanden. Det har varit en väldigt varm vinter i Ryssland. Jag såg någonstans att det inte har varit snö i Moskva på 5 veckor, vilket är unheard of tidigare. Och sen har vi också råvarupriserna har stigit för dem. Jag tror de pratar om att de ska försöka höja sina priser, men det kommer bli en lag som vanligt när man gör det här, att först kommer kostnaderna, sen kanske man kan ta igen det här lite längre fram. Men det finns både väder och marginaler som är ett stort hot, och värderingen. Vad är värderingen? Den handlas ju någonstans drygt P20 för en bilunderleverantör, eller vad vi lägger en sån för grupp. Så att, ligger man på P20, då ska man ha en vinsttillväxt som är ganska stabilt runt 10% över lång tid, och det är inte de har inte varit i närheten av det. Jag tror vi brukar mäta rullande 5 års vinsttillväxt, och då är det ungefär flat vinsttillväxt under den här tiden i Nokian, och då kan man inte försvara ett P-tal på 20 hur lång tid som helst. Det går inte. När man kommer att ha en bra vinsttillväxt, den är mer baserad då på att det blir en baseffekt helt enkelt, att 2020 Exakt. Var så usamt. Men där, efter det så går man tillbaka till någon form av normalt lägre tillväxt, så som ni ser. Så, exakt så. Det tycker jag gäller ganska många bolag, att man får skilja lite på vinsttillväxt och så att säga ren återhämtningseffekt. Mm, precis. Ja, spännande. Vad kul, Stefan och Zero. Bra case. Ser fram emot att snacka mer senare. Det lär hända en hel del på börsen framöver.
Ha en trevlig. Mycket spännande tid. Tack så mycket, Jesper.